Hej, Johan Falk heter jag, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är ännu en liten video som handlar om Student Matrix. Verktyg för att hålla reda på elevmatriser eller bedömningsmatriser i Google Drive. Vi har alltså bedömningsmatriser som kalkylblad i Google Drive. Och vi vill hantera många av dem på en gång sådär, för alla elever. I förra videon så såg vi hur man startar ett masterdokument där vi har alla våra elever och länkar till deras matriser. Det gör vi i korthet genom att ta den här adressen tinyurl.com/studentmatrix-master och sen kopiera det dokumentet. Då hamnar vi på ett kalkylblad som ser ut nästan exakt så här och vi kan gå in och kopiera så får vi ett nytt blad som ser ut nästan likadant ut. Det här vill du ha ett för varje klass du använder eller som du undervisar. Sen gjorde jag också så att jag gick in i inställningar för det här masterdokumentet. Och sa att jag vill att alla filer som skapas för det här masterdokumentet ska hamna i den här mappen som står där. Nu så ska vi se hur man skapar en faktisk matris. Och det är ett jättestort jobb. Jag återkommer till det. Det är faktiskt jättelätt att skapa en matris och koppla in den här. Du går in i menyn här, Student Matrix, och väljer Create Template Sheet. Och den får heta student matris demo får den heta. Så snurrar jag igång lite grejer i bakgrunden, skapar ett kalkylblad för det här och sen så länkar den dit. Då säger den, nu är det klart, den finns i den katalog som du har angett. Vi kan kolla här, står det malmatris demo, dykt upp ett dokument här. Redigera det. Och gör matrisen så som du vill, det här kalkylbladet till den matris som du vill. Så kan man jobba vidare med den sen. Så får vi en länk dit också. Ta det öppna. Så, här har vi ett kalkylblad som jag då vill förvandla till en matris. Där jag kan hålla reda på elevers kunskaper. Och det är ett jäkligt stort jobb att göra en sån matris. Du vill gärna, eller förmodligen jobba tillsammans med kollegor när du gör det här. Du vill förmodligen fundera ganska länge över vad du vill bedöma för kunskaper, hur du vill bedöma, hur de ska uttryckas för elever. Det är dels ett sätt att liksom förstå kursplaner och sätta sig in i dem när du sätter upp en sån här matris. Men det är också ett sätt att tänka igenom ditt kursupplägg. Och sådär. Så det är ett jättestort jobb. Du vill revidera matriser efterhand och sånt där. Men vi ska inte gå in på de delarna nu. Det här är mest det tekniska förfarandet med att använda det. Jag har sedan tidigare lagt lite jobb på att göra matriser för matematik 2b. Och det kan vara stora matriser, små matriser. Du bestämmer helt själv hur du vill ha det. Och jag tänker ta och kopiera över en liten del av den här matrisen just nu. Kopiera det här. Så kommer det inte bli jättesnyggt när jag klistrar in det. Så här ser det ut nu. Tänker jag ta och snygga till lite grann med färger så att jag får lite lättare att... Se vad som händer här. Ska vi se vad det här. Här är vi förkunskaper. Begrepp. De hade jag innan markerat med beige. Standarduppgifter hade jag markerat med ljusblått. Sådär. Och sen så vill jag centrera alltihopa. Och jag vill ha det mittställt även i höjdled. Sådär. Så kanske jag vill ha det. Här tycker jag att här har jag samlat allting jag vill bedöma i den här kursen. Eller sådär. Titta vad fint. Så. Och sen vill jag ha ett sånt här blad för varje elev. En sån här matris för varje elev. Och sen tänker jag göra en fiffig sak senare också. Och det är att låta elever själva fylla i när de har koll på någonting. Och då, för att göra det så behöver jag flera olika flikar. Du kan ha hur många flikar du vill i en sån här matris. Den här heter Sheet 1. Vi kan byta namn på den. Den får heta Betygsunderlag. Så. Det är det jag kommer använda som lärare för att sätta betyg på elever och hålla reda på vad de har visat att de kan. Sen kan vi göra så här. Duplicera den här. Den här får heta självbedömning kanske. Den lägger först faktiskt. Jag skulle kunna lägga till det till kalkylblad här som heter typ, jag vet inte. Extra information eller någonting. Jag kanske lägger in ett schema eller liksom vad som helst. Du kan lägga hur många flikar du vill. Så här. Nu finns det en som heter självbedömning och en som heter betygsunderlag som är likadana. Och här tänker jag att eleven ska
grönmarkera saker och hålla reda på vad han eller hon kan. Betygsunderlag, där är jag som lärare som gör. När jag är nöjd, stänger ner här. Tjoff, klart. Kan stänga den där också. Här kan vi hitta faktiskt, om vi går in under Matrix Settings här. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Så finns det här under spreadsheet-fliken. Så säger den, här är den, det kalkylblad som du använder som template, alltså din mall för matriser. Här finns det en länk också du kan använda för att gå till den. Name of tab with matrix. Det här kommer vi behöva, eftersom vi har flera flikar nu, så vill vi förmodligen ange vilken av flikarna vi vill använda för betygsunderlag. Och den heter just betygsunderlag. Och sen kommer jag göra så att eleven själv kan redigera i den som heter självbedömning. Så då skriver jag in namnet på den fliken här som eleverna ska kunna redigera. Och så finns det lite andra kul inställningar. Och en grej jag tänker markera här som är viktig om jag vill låta eleverna självbedöma. Det är den nedersta. Add student edit permission to new sheets. Då låter jag elever redigera i sina kalkylblad. Sina matriser. Och spara. Så, wow. Det var lite tekniskt här, men vi fortsätter. Jag låtsas som att det här var jättelätt. Vi får summera det första som händer i nästa video. Sen lägger jag in mina elever. Jag har kanske Alice, jag kanske har Bob, jag kanske har Cedric, jag kanske har Daniel, jag kanske har Eve i min klass. Och sen tänker jag använda johan09928@gmail.com. Tänker jag inte alls, jag tänker använda johan.falk@rudbeck.se. Det tänker jag. Nej men vänta, här är vi klara. Vi har skapat en matris. Här ska vi avbryta och så börjar vi med nästa video. Kolla på nästa grej här när vi skapar elevlista. För mindre videor är bättre. Så vi ses i nästa video. Hej då!